Så är vi åter här vid fotbollspanelen om Bindlays och Rás2 och så är tiden komna att bjuda välkommen till Justin Chakon, Tróndur Hendriksson Olsen. Välkommen till. Ja, tack för det. Tróndur, det är 11 december, jolen är narskast och i kvarion rjolalir. Ja, det vill säga. Rymliga rjolalir. Där jag kom hem nu fredagen så där vi ställde mig så där allt jolapinte och det ser man ju öllande knirre. Det var rätt att han visste och fick det mest till. Och så tar jag kom till Skala och det var det var det mitt på näggen jag håller. Är du, känner du kött i, vad säger man, jollahumör? Är du, alltså, då lustar du till jollasankom och först och så här? Ja, alltså, jag lustar till det där Michael Bublé. Ja. Det tar man väl lustar till och nu, jag sa den stunden, så har vi tändrat det över korsen i uppbundet nere. Jo. För att jollasankom är det akkurat du eller hur? Ja. Magnus Kristiansson. Ja. Och det ska vara om vi tar vidare och sport omkring här, tar vår fred över Jollapen såg vi uppe långt i hamnen efter när Tullja i november. Är det här för Tullja? Nej, omgång för Tullja. Och hur lång skulle Jollapen vara? Ja, det vet jag inte. Till och brant ur tävla Jollapen, det innebär nästan att Edan Ekv, Don och annat gott, men professional fotbollsspelare. Har vi sett att lyssna det så just. Det var det. Om jorden bra. En av veckorna från har vi sett till ganska att så alla gjorde det ta mamma, jag hade mamma njuta med gas och tunn och kakor och smakkakor och allt det som hör till. Ja, chicken sauce och så mer. Ja, man kan säga att det smakar det fyra tisdag med 1 miljon nötter. Som ja, problem, ja. Så det är tid att drunk sen här vid det. Men det första ut lömmes, nu spelar du i SK, största fälla i Norrland. Första ut ett program vid heim och skulle ta sjutja pulsenja där och sjutja och snäckta och äter eller annat. Hur fungerar det? Ja, vi tar då bara puls nu och bantar för oss där och vi tar puls och mat. Och vi får ett program som vi helst skulle fylltja. Men jag alltid är snäckta att här vantar att man röjner halta sig över lycka. Men eisen är man nöjter ferierna, men man ska helst inte vara för en förnäck upp i 5% och kondition. Så man må röjna att göra lösning. Det är unger än, men mest är det att du partar så är det flipp. Först du bara med mest starter eller klarar du ändå att förbränna det så är det här lätt? Det är det rymliga. Det är mest just inte så nätt jag med alltid. Alltid tyckte jag att det funkar. Jag har alltid nog skapat för bränning. Så det är pilar som inte hade jag kram heller. Ja, här hade vi det här kunnat sagt, ja. Du, onka vimmersing. Onka vimmersing, säger här. Du, Brantor, du har ett nummer av trotsingradaren från Falskull Gita. Och han har vi sett det, men det är nog så högt. Torre ser snäck som att det är två siffror och ja. Och oha, man ska kunna fatta ganska att du inte vill tro i Jörman till Arma Bera Narskast. Säger man rätt, hur länge att du har Bera tennummer till SK? Inte länge rätt. Nej. Nej. Du har alltid där, långt ner i nummer. Så när vi kan kräva, ja. Nu är det inte så när. Så, men jag vill gärna att bara lösa någon ner. Fint. Och du lovar att signera som trotsna, som vinnare för. Det är en fint. Tid som man sitter ute och smsar in av 5-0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 -
send me SMS on longer nu. Og til bara ein som hefur gitt skæft. Vi kommer til å visst nok gitt landslistnummer tjadar. Til nummer 8 kunne vi si. Ja. Så vi kan se så mye som at det passer ikke, men du hefur så vi nummer 8 for av landslistnum. Jeg kunne huksa meg at tid at vi det som jeg hadde nok stått ut. Du at det var Skalavik og Vestmanna. Det bare, her på Viknar har alle felles, her er ikke fotbollsvedler. Hmm. Altså greier mer enn det fra hvordan det blir tid at du vil spille det, så. Så. Alt det det kommer fra folk som jeg vil omgås vi. Familien kommer øyelig opptidsen av ødelom øvelium, sportet. Håndball til min pappa med håndballspillere, yngre, dyktige. Siste må jeg være landslig når de var yngre. Bæsje må jeg være 21 og spalte på 6 og bli 41. Og den yngre bæsjen han, eller den midteste bæsjen han, Jag har spelat fotboll. Och
jag kommer att störa sig på banden och så tänka allt samman. Det hänger allt hänger allt samman och där vi kan ju check skolan i min skolan och här var en vettlig bank vi och skala och shot. Är det en liten vettlig skala kan det stå men han är en liten vettlig och han är nästan bak i skolan så det första man gör det där man är frigör det där för honom vettlig. Just a little freestyle vettlig där. Det är det blir någon sån FIFA vettlig där. Sån FIFA vettlig. Ja. Kus var det att du var enkel var det FIFA vettlig då eller var det? Det var alltså en större. Det var alltså en större vi tänkte. Asfalt eller hur? Han var asfalt så var lagt så typ ju. Ja. Så här är väldigt en liten vettlig. Så det var jag tror det är inte något att rösta med, men jag har inte ställt som en fotbollsspelare. Men det är inte något som man gör. Det är att spela fotboll. Vi tänkte bara att du måste in i vänskolan från här som är Bikve eller Boga. Så ja. För att du alltså du bor och skall och alla dina tillgångar som är vi här så här sådär. Tyvärr som jag bor. Ja. 15 år. Och för vi Västmanna och du är inte här. Hur kan sånt hända? Jo, jag vet nog så nek. Jag är fastor och pappa pacha och så är jag här. Så här är vi väl runt nek och sysna böden och AGG och ja, så jag vet jag runt nek för yngre döven och konfirmation och pansatar och timmer till det vi har att säga. Nu så klär jag själv så att jag har hunnit så jag också kört med locken så det var för väldigt hört han. Andra gruppen då, nästa? Andra gruppen. Jo, Brantor, det är rättliga tulliga så blir du ganska ofra att du börjar spela fotboll. Det är sådana myndar där och ganska sjunkert av men du är rävligt fytta tjolkar och sånt och sådana mynd och sådana lite stejp i hånden här. Ja. Det var en som stejp du vunnit inntil du vann stejp i varsin så vis. Vet du om det blir något annat mitt eller nej? Jag vunnit om det är startet. Ja, okej. Klockan ut och vi. Men det är ju det är snäck vi har vunnit här för nu. Hur spelar du fotboll sen då bjärna första tid här? Pur upplagt, man borde samtidigt du kan inte köra vänner med någon annan. Nej, det var pur upplagt och vi är väl alltid så bra, men vi kör inte annat. Jag är öjliga biten, jag är vinnmän som alltid spelar fotboll där, så det var upplagt. Var du god att ta i sinne? Visste du långt att ta att du är jävla nedlärd? Jag vet inte, alltid, vi är rymliga god, det här vill jag säga. Jag tror jag är självklart, men det är väl bättre än den. Och var det Starbatch som ja, han har vi alltid, sett ut liksom. Om man så han skorar för Wayne så i Azerbaijan och så han sanger skärer så han fick man guld att spela med. Ja, Magnus han spelar vi NSO i det. Fylls du några vi ju för att man går på det? Ja, det gör jag. Fylls det nog sån här. Det har väl väldigt stort lite göra alltid. Men nu har spalt. Sist alla så öde en ekvar gus. Så det har väl stort att fylla vi. Stort att sälja på sex och vinna en annan. Du, Brantor, vi tar att lösa vi är i tygjande så där, att det kommer en tuschpunkt här till Erst, för att det är 15 här om, eller vad du är, att du först hemma och fram. Till några ungar alltid, till en ekvar man som har vänt hemma att det är här, och finns nära som ett kökenbrott. Till du inte görs. Nej. För det är lopp när det inte är ung, hur det kommer lära första fjärna upp och bara så, hallå. Du spelar ungdomshoppet till Bjarnalfjärs, alltså. Hur ska du ända knappt det jag ska? Det var ju det likaramänning som så där körde han det va och det var ofta en vändning av toft nej och Larvik det blev en ring upp och jag fick ju bjöva en jag minns det var en eller två veckor runt av vändning när jag i SK i Kåpen så det var tror jag stått lektionen och vi får så nya rödlig och mamman och pappen och vi var så här och vi är en av ikon, det är mycket att ha ändrat för här. Vi bor ju en utbo här som bästa liv vänner. Och som där äta och så gör. Så det här var långt att ta otroligt att slåsla. Så att jag gick på grök här och en dag och att lätta här ta. Så jag vant så vi om Seichan och Nujichan. Vi kom där tvär och får så hemma. Och ja, jag minns ju att det var tvär, det tror jag man har sagt. Så fick jag bjöa en tvåårsoppmanna. Hade du rockna vitt till alla kom? Att du kallade komst hem alltså satt där när jag vitt till och först då klädde oss om när att han var eller hur fungerar det? Jag också är faktiskt inte så nära gott. Jag hade helt där i väldigt otroligt stort lut och jag också det vill jag inte göra inte. Men jag får bara att ett dagligen för skola och
andre vi hennar fjers og så videre, og ta oss og fikk tilbøyt, og ta bare en kjennet til en skrund. Og flott å gi mamman nye år. Og hun slå til alene, var det en forhandlingsbordning, sier hun når hun skulle bli, var det til hun som sier, nei mamma, skal vi gi eller? Hva som fungerer så? Jeg alltid, at jeg var tjokken bra, at vi bare vil til det. Det gjør jeg ferdig, så 15, og vi pleier for mye til det. Ja. Jag kom in I miljöet och mål och allt det jag skulle I skola på den vägen. Där kunde jag komma hem till mammorna som till dövra korskvallt och klockan till. Det har hjälpt otroligt. Jag vet inte om jag är värd det åttan del. Det vet jag.